in den i ramma som de har. Ja, det är helt fel. Det är god. Det är lite jämnare. Ja, vi har gått en jävla sjukt. Fan vad hängkåpar de. Ja, det var rösten bakom sig bara. Ja, det var fan. Ja, det var riktigt kul. Nu sätter du in bromsblåsarna, fegar jag på raken. Vem du sa? Nej, på den där. 16. Det är god baka, men det är bra.